Mitt hjärta slog, jag hör varje slag. Jag vill komma nära dig, jag ska göra det en dag. Varje gång jag ser dig är det som allting stannar till. Och jag vet inte varför, men varje gång jag ser dig känner jag att det enda jag vill. Whoa, but I need some time off from that emotion. Some time to pick my heart back up the floor. Whoa, and the love comes down without devotion. Well, it takes a strong man, baby, because I'm showing you that dog. I just wanna praise you, oh, I just wanna praise you. Yeah, yeah, you broke my chains now. I can lift my hands, 'cause God has broken every chain, so let me go right now. Jag tror att du kan ge väldigt mycket om du får chansen, så nu ger jag den till dig. Grattis! Jag tycker absolut att du ska gå vidare till Stockholm. Grattis! Ja! Välkommen till Stockholm. Tack så mycket. Agnes, slutaudition. Klas. Jag vill absolut höra mer av dig. Kirsti. Helt klart. Daniel. Jag säger ja. Välkommen, vi ses snart. Ja!